Pettersson gillar att båga in och gör också så. Efter 4.22 så smäder han dit 1-0 Storvreta. Och det är hans första mål i powerplay-spel den här säsongen, Jimmy Pettersson, totalt sett. Som håller den bollen i spel, blir av med den där mot Elving, då sticker Drevs. Får bollen där, Jakob Drevs får 1-1 i matchen. Och då sätter han dit sjätte målet för säsongen. Kan man bestämma sig vem som ska skjuta, det ser ut som att vi Drevs som hittar in med den här bollen på Johan Elving. Eller Johan Wid är ju på den bortre stolpen som petar in den här bollen. Gustav Bredberg går i backen. Då kommer Gustafsson för kvitteringen. Den kommer med en man mindre. Och här har vi läge för Sirius och Elving som hittar in den bollen. Hur får Johan Elving in den där bollen egentligen? Det såg ju ut som att Stenmark hade full koll på grejerna framför Klintsten. Jocke Olsson över med bollen och vart tar returen vägen sen? Den landar bara hos Storta spelare i form av Samuelsson som lägger in på Andersson och skott i mål! Även man gör ju matchens andra mål i boxplay i Storvreta. Ja, Sirius ska inte spela powerplay den här eftermiddagen, det står ju alldeles klart. Och samtliga tre poäng i sådana fall i den här matchen. Skott som kommer i mål, Jimmy Pettersson, tvåmålsskytt för Storvreta. Gustafsson, Pettersson framför kassen, får Stenberg bollen där. In med bollen och där sitter väl 5-3-bollen och det är väl Henke Stenberg som trycker dit den efter 17.15. Och inför 2474 personer här i Arena ser Storvreta ut att gå mot 3 poäng. Och ge Sirius ett läge för reducering. Gustafsson skickar undan. Vad tar bollen vägen? Den landar hos Kosta och Bredberg. Och Stenberg. Ska Stenberg bli målskytt nu då i alla fall? Det blir han. Fram till 6-3 Storvreta och det är punkterat. Storvreta kommer vinna den här matchen när Henrik Stenberg alltså får bli målskytt till sist. Och Storvreta visar då fortsatt vilka det är som är storebror här i stan. När man tar hem säsongens andra derby. Den här gången efter ordinarie tid när man besegrar Sirius med 3 mål här i IFU Arena.